vill du att jag som betraktare ska känna när jag tittar på din konst? Ja, nej, det är ju liksom, vill man verkligen diktera för betraktaren vad de ska känna för konsten? Jag har nog svårt för att göra det. Jag hoppas nog kanske egentligen bara att de ska kunna känna att det stannar upp inom dem och att de får en liten sån där tystnad i sig och blir liksom, ja, drabbade av det de ser, men jag tror inte att de ska känna något speciellt. Det är svårt att säga faktiskt, utan det är det att de ska få den här oväntade, aha, han kan se det på det sättet.